Jag brukar utgå mycket från text och scenografi. Det är lite det jag ser som mina musor. Så. Att texten kan ju ge en känsla och stämning som jag då kan försöka uttrycka genom ljuset. Och scenografin då kan be om vissa uttryck som vill kanske bli förhöjda i scenografin. Och så vidare.